utkikstället på min fönsterstrand står jag och tittar mot ett annat land. Jag menar trottoaren mitt emot, där mamma för en stund sen satt sin fot. Där går så många som jag aldrig sett. En har en konstig hatt som sitter snett, och en ser lurig ut rätt som det är. Jag tycker inte mamma ska vara där. Huvudpersonen i mitt liv, det var ju förstås min mamma. Min pappa dog när jag var ett halvt år, så vi bodde ensamma tillsammans i en liten etta i Vasastan. Och min mamma måste ögonblickligen börja försörja mig när han dog. Så hon fick lov att ta första arbetet hon kunde. Det var ett mycket märkvärdigt arbete. På den tiden fanns ju motboken. Och då var det så att varje vuxen karl hade en liter tilldelning av sprit i månaden. Och kvinnor hade knappast någon motbok. Och var det så att han ville ha mer än en liter, så måste han vända sig med en ansökan till Stockholmssystemet, som hade sitt sociala ansvar att ta hänsyn till. Så de skickade ut en kvinnlig medarbetare till hemmet när motboksinnehavaren inte var hemma. Och så skulle hon fråga frun om frun också ansåg att han borde ha något mer i månaden eller inte. Och om inte, så hade man då möjlighet att avstyra att han fick något ja på sin anhållan. Och det jobbet hade min mamma i många år. Och av den anledningen så måste hon gå hemifrån på alla möjliga udda tider. Och jag måste vara ensam. Och det var på det sättet som jag blev infångad av den magiska långtråkighet som då uppstår. Och det är ju så att när man blir ensam hemma, då förändrar sig allting. Man hör bättre och man ser bättre än man annars gör. Man hör hissen som kommer och smyger upp genom väggarna så här, och man hör hur rören viskar in i väggen. Och själv så känner man att man blir också förvandlad. Man blir alenarådande i den här innevärlden. Och man kan göra allt vad man vill. Man kan ställa kojstolarna på framstupa och göra om dem till elefanter. Och lägga deras kudda på ryggen och rida på dem. Och man kan stå på skriva och åka på ett isflak runt hela världen. Eller man kan fylla och bygga trappor och allt vad man vill med dem. Och dessutom känner man, eller tror man, att man har fått självlysande ögon så att man kan förstena alla inträngningar som skulle kunna komma in. Och det känns naturligtvis lugnande. Och så fort man har börjat leka så där tillräckligt, så hör man inte hissen och man struntar i vad väggarna viskar. Och det är egentligen det går ut på. Och så brukar han också ge mig avlagda papper som man hade, det var någon sorts formulär från jobbet. Och de var tryckta med några spalter, och så fanns det en liten ring av prickar i ena hörnet. Och det var antagligen någon stämpel som skulle stå där. Och eftersom jag inte var bekant med bokstäverna, så hittade jag på en handstil åt mig som såg ut som så här. Upp och ner, upp och ner, upp och ner, och prick, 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 och streck, streck, streck och sådär. Och så skrev jag hela de här papperna fulla med det där. Och det enda svåra var den där lilla ringen, för det tyckte jag att det var något så särskilt med den, så det måste det stå något mycket kul eller mycket märkvärdigt eller så just där. Så det tog alltid tid. Och sen när mamma kom hem, då var hon så listig, så då sa hon inte att det var omöjligt, utan hon sa bara: åh snälla, jag är så hungrig, jag lagar mat så läser du högt för mig under tiden. Och då gjorde jag ju det, och jag visste ju vad det stod, så jag läste sida upp och sida ner, för jag visste ju vad det hade skrivit. Och då skrattade vi tillsammans åt det där. Och då sa hon någon gång att det där som du känner nu, det skapar glädje, förstår du. Och eftersom jag tog in det i huvudet, så måste det ju ha betytt att jag förstod att det var någonting att ha, och att det ska vi ha mycket av. På kvällarna, då kunde mamma visa mig på klockan så här hur visaren stod. Och så sa hon: när den här visaren har gått så här långt, förstår du, då är jag hemma igen. Och sedan hade hon också sagt till mig att vad du gör så får du inte öppna om du ringer på dörren. Vad de än säger och hur de än bärs åt. Det gjorde jag inte heller. Men så ringde det en gång på dörren, och då gick jag ut och ställde mig i hallen för att kolla att inte dörren öppnas av sig själv eller hade någon andra hiss för sig. Och då hörde jag en röst som sa: Gunnel, det är tant Margit. Kan du öppna för mig så ska jag hålla dig sällskap till mammas kommer hem. Nej, det svarade jag inte på.
Då började den där brevlådslocket att fladdra. Och så såg jag en näsa som stack in. Och hon sa, ja men jag ser ju att det står där Gunnel. Kan du inte öppna för mig? Känns Margit. Jo, det gjorde jag visst, men jag svarade inte på det. Och så till slut så sa hon, ja då får jag väl gå då. Och så hörde jag hur hon gick ner för trapporna så här. Och sedan så mötte hon tydligen min mamma där nere. För då kom de upp igen, stojande och skrattande. Och mamma kom in och sa, men vad är du? Känner du verkligen inte igen tant Margit? Varför öppnar du inte i fridens namn? Och då var jag arg och röt och skrek och sa att, men du har ju sagt att jag får inte öppna för någon. Och det kunde ju vara en häxa som hade klätt ut sig. Och min favoritlektiv var Krabbataska nämligen, som handlade om en häxa som rövade bort Slampidora och Pippisilla Lipsill för att göra folk av dem. Och jag brukade alltid identifiera mig. Det var väldigt vackert där nere på gatan i Vasastan. Natt och dag så körde tågen fram och tillbaks med sin lysande andedräkt och sitt tuffande. I vattnet i Kalbergskanalen så gungade de där röda bokstäverna från chokladfabriken mitt emot. Över alltihop så stod Sankt Eriksbron bredbent. Den stod på stålben på den tiden med ett sorts stålkryss hela vägen upp så här. Och trottoaren längs räcket där tågen gick. Och på sommaren så blev den där asfalten så ljuvlig. Den blev mjuk och rar som elefanthud och skrynklade sig lite. Och man kunde nypa i den så här och vrida den och dra upp den. Och så kunde man trilla små kulor av den. Och om man tyckte om lakrits så kunde man tugga på dem också. Och allt det där var ganska underbart. Men det allra finaste det var fiskhandlarens fönster. För där gick det ner en vattenridå så här hela dagarna med små platta vågor. Och jag försökte pröva fram tanken om det kanske var så att hela huset där ovanför var fullt med vatten. Och så var den springa närmast fönstret så att vattnet sipprade ner där och blev sådana där vågor. Eller om det då var så att fiskhandlaren hade någonting med Kalbergskanalen att göra och fick in vattnet där. Men i vilket fall som helst var det väldigt vackert. Om det är flicka man tänker bli, då är det inte bara de vuxna som har inflytande på ens liv, utan också de här som tänker bli pojkar, även om de är så små som mannagrin. Och den första som jag kommer ihåg, det är Mosse. Vi brukade gå hem till honom och leka efter skolan därför att han hade någon sorts dubbeldörrar som man kunde dra ut så här, så stod man mellan dem och då kunde ingen människa hitta när man lekte kurragömma. Och sen en dag när vi skulle gå dit och var på väg så sa Mosse, tänk om de ser att vi går hem till mig. Och då sa jag, ja men då säger vi bara att jag ska gå till tandis. För hans pappa var tandläkare. Ja men det är ju inte sant, sa Mosse. Och det var första gången jag hörde att det man hittade på skulle ha någonting att göra med verkligheten. Och jag tyckte det var dumt för jag tänkte, hur ska jag kunna rädda oss om jag ska behöva hålla tungan rätt i mun också samtidigt. Och när vi kom upp till honom så ställde hans pappklocka på 2. Och så sa jag, akta dig för att sätta den på 3 för då blir jag arg. Och då satte han det genast på 3 och då klippte jag till honom. För jag var ju redan arg. I fråga om manfolk så var min medfödda pojkkompis Tronde den första och den trofastaste, så länge det varade. Det framgick av våra mammors resonemang att vi hade legat i samma barnvagn och att vi borde hålla ihop. Och det gjorde vi. Han bodde i Rotsunda där den gröna linden stod, som var grön ända uppifrån och ända ner som en stor grön ostkupa. Och inuti så hade den grenar ända nerifrån som en stege som man kunde klättra hela vägen upp. Och när man gick in där mellan bladen och klättrade upp i toppen så var det bara att sitta alldeles stilla så att en rysning i bladen kunde märkas. Då kunde man sitta där och då kunde de ropa hur mycket de ville att man skulle gå in och lägga sig. För det, då var man osynlig. In i hans sänghammare så fanns det 3 sängar när jag var där. En för honom, en för mig och en för hans lilla syster som heter Inger. Och han brukade vilja att jag skulle underhålla honom. Det vill säga jag skulle antingen sjunga Ack Värmelande sköna. Eller också så skulle jag låtsas dratta omkull på golvet. Så att han av en eller andra anledningen.
Jag blir rätt så trött på det där, så medan jag drattar omkull som är så brukar jag tänka på andra saker och ägna mig åt ett inre liv, så att säga. Och han tröttnar inte. Han ville ha det så där hela tiden. Och på kvällarna när vi skulle sova, då ville han ligga och lysa under lakanet med sin nya ficklampa som hade grönt och rött och vitt ljus. Och så ville han att jag skulle gissa vilket det var som lyste just då. Det tyckte jag var dödstråkigt. Och sen ville jag istället att vi skulle sitta på sängkanten och låtsas att vi flög så att vi fick svindel på riktigt och trillade ner. Det tyckte han var fullständigt meningslöst. Så att vi hade våra motsättningar redan från början. Vi hade väldigt skoj tillsammans, men varje gång som jag kom dit så hade hans pojkgäng blivit mer och mer väsentligt. Vid ett tillfälle så var vi ute på sandiga gårdsplanen och myllrade omkring så där som en myggsvärm utan några riktiga avsikter. Och så plötsligt så började allihopa springa i kapp ner mot grinden. Och Bosse Långben, han sprang först. Och vi satsade allt vad vi orkade och jag gav mig så mycket som flyger och far på att jag skulle springa om Bosse. Och när vi var ganska nära grinden så såg jag i ögonvrån så här att nu går jag om Bosse och jag vinner. Då stannade Bosse med en tvärnit och började pissa mot staketet och alla killar gjorde likadant. Och så skrattade de förtjust, för det kunde jag ju inte bräcka dem i. Och tala om dåliga förlorare. Hemma i stan så blev yttervärlden och Sankt Eriksbron mer och mer spännande. I 10-årsåldern så tyckte vi som bodde i närheten att man borde kunna ta sig ner och fram till bron och klättra på den. Och Bubby visste precis hur man skulle göra, var man skulle ta sig ner för att komma ner till järnvägsvallen och hur man kunde gå efter kanten och hur man tog sig upp på cementfundamentet. Och sen var det alltså bara att häva sig upp på det första stålexet och hålla sig väldigt hårt i kanten på sidan och så sträcka sig upp till nästa och med bevan och största ansträngning häva sig upp på ett ex till och ett ex till. Och Bubby gjorde där som ingenting. Han hävde sig hela vägen upp till bron och försvann honskrattande uppe på bron från alla åthypningar av äldre personer. Men vi andra såg väldigt mycket emot när de hävde sig ut ur ett fönster vid tredje våningen och skrek åt oss att vi skulle för helsike gå ner och inte ta livet av oss. Så då gjorde vi det. Och de inte närvarande vuxna känning av att de inte visste vad vi höll på med. Och det kanske var därför som min mamma sa till mig det som var det bästa hon har sagt i hela sitt liv. Hon sa så här: om du gör något dumt någon gång, något som är så dumt så du skulle inte vilja tala om det för dig själv en gång, så försök i alla fall att tala om det för mig. För hur dumt det än är så tänker jag försöka hjälpa dig. Tyvärr måste man ju gå i skolan också. Där hade killar och tjejer börjat dela upp sig i grupper för att de skulle kunna bråka med varandra. Och i min klass i Oloskolan så var vi 4 flickor mot 11 pojkar. Det var ganska snart vi 4 flickor att på rasterna måste vi stå i en ring med ryggarna mot varandra. Så att var killarna än försökte angripa oss så kunde vi ge dem en tjock smäll. Och när de då ville rycka av oss mössorna eller knuffa omkull oss eller vad de nu ville. Och det tyckte killarna inte alls om. De skrek att det var oschysst och att så där fick man inte göra. Så vi lurade oss i det. Utan vi fortsatte med det där, precis som renarna gör. Och själva så började killarna tillverka värjor i slöjden. Det var stora rundstavar med en trissa framför handen så ingen skulle kunna slå dem på fingrarna. Och det gjorde de i slöjden. Och sen sprang de på borden in i klassrummet och fäktade med det där. Och jag tyckte det såg så spännande ut. Jag hade också sån lust att vara med. Och jag brukade försöka få låna en värja, men det fick jag ju aldrig. För att det kunde vara tjejbasiller på den och de kunde gå sönder kanske. Och förresten sa de, man slåss inte med tjejer, sa de. Och då tänkte jag att jag skulle nog visst kunnat hävda mig om jag bara hade hunnit bli arg. För särskilt när de gör illa en andra gången så blir man arg utan minsta svårighet. Men jag tänkte också när jag tänkte på Bosse Långben att det kanske var inte bara gentlemannakod utan det kanske var att de var rädda att de inte skulle vara tillräckligt överlägsna alla gånger. Men sen hände också andra saker beroende på den här uppdelningen. Det var ju så att vi var bara 4 tjejer och de 3 andra, de påstod att de hade varit på bio med killar, men det hade inte jag. Då retade de mig för det. Och det tyckte jag inte om, så jag började grubbla över vem jag skulle kunna gå på bio med utöver Tronde.
Så att jag verkligen också hade varit på bio. Och då är det antagligen så att när man inte har någon erfarenhet alls så har man väldigt mycket mera intuition. Så jag tittade på alla killarna i tur och ordning i klassen med röntgenblick så att säga hemma. Och tänkte på hur de såg ut inuti allihopa. Och då märkte jag att det fanns egentligen bara en som inte var sådär redlöst flockmentalitet skruvad som alla de andra. Det var en som hade lite allmänmänsklig framtoning sådär. Så jag tänkte, så då bestämde jag mig för att ringa till Åke. Och så gjorde jag det. Och då hade jag en djävulusisk otur. För det var inte han som svarade utan det var hans pappa. Och när jag frågade efter Åke så sa han, jaha, vad vill Gunnel med Åke då? Och då hade jag inte tänkt så långt som till det. Jag visste inte vad jag skulle säga. Jag kunde hitta på att säga att undra om han ville köpa en underlat fågelunga med när den blev någon. Eller frågat om engelska läxan eller sådär. Men det kunde jag inte hitta på. Så jag bara sa, jag vill gå på bio med Åke. Var det meningen att Åke skulle bjuda Gunnel, sa den här världsvisa pappan utan minsta betänkande. Och det hade jag ju heller inte tänkt så långt. Så att jag fick lov att bestämma mig illa kvickt och bita huvudet av skammen. Så jag sa, nej, jag ska bjuda Åke. Då sa han, ja, jag ska säga att Åke att ringa. Och så gick det ett antal timmar och så ringde Åke. Han lät lite brydd men beslutmässig och sa att vi skulle gå på Apollo i Hamngårdsbacken och se Dr. Jogami från London. Och jag visste inte alls vad han talade om, men Dr. Jogami från London, det var en varulvsfilm med Werner Öhlund, det vill säga Warner Oland som varulvsdetektiven. Och det finns en bild där den blivande varulven sitter i sitt stentorn. Han har kastat ut nyckeln så att han inte ska kunna mörda någon när han blir varulv. Och så sitter han där och vrider händerna, det vill säga det blir tassar medan han vrider. Och så vänder han sig om och tittar just som tänderna växer ut och ger till ett vrål. Och det är så häftigt så att man får hjärtstillestånd precis så långt som går för att man inte ska dö. Och sedan vaknar man upp igen och samma stillestånd känner man då vecka ut och vecka in varje gång mamma går ner med sophinken och sådär. Men saken var klar. Jag hade i alla fall varit på bio. Och sedan gick vi på bio en gång till för säkerhets skull och det var Åke antagligen som trodde att han borde bjuda igen och hans pappa hade väl hittat på att vi borde se Adolf Jari eld och lågor. Han trodde att det var någonting för tjejer. Men det var det ju inte för den var inte hälften så bra som Hotel du Nord eller Dr. Jogami från London. Den terminen så fick killarna tillökning av en bråkstake till i klassen. Han skulle sitta i bänken framför mig och genast han hade satt sig så vände han sig om och tog min ketchup. Och när jag försökte ta den ifrån honom så stoppade han in den i mun och låtsade att han skulle svälja den. Och magistern ville att han skulle ha huvudet åt andra hållet och han la ner väldigt mycket kol på att få honom att sitta åt det hållet. Men det var inte så lätt. Den här pojken fick heta Fight då av killarna och han accepterade senast med acklamation av hela pojkorden. Och efter en tid så kom hela skocken inrypsande när de hade haft slöjlektion och hojtade och skrattade och sa att Fajt höll på att göra en värja åt mig. Och jag aktade mig för att tro mina öron för jag tänkte att det är kanske ett nytt sätt att retas. Det, ja. Men så en vacker dag så kom han där bärande på en sån där ny värja och han såsade runt på olika sätt så att vi blev tvungna att gå samtidigt från skolan. Och på lagom avstånd från plugget så sa han plötsligt, var det du som ville ha en värja? Och så överräckte han den i farten innan han stack vidare. Och jag tog förstås den där värjan raka vägen hem. Den var ju en alldeles för strålande dygli för att man skulle ha användning eller så. Och dessutom så hade lärarna med gemensamma krafter nästan fått stopp på det här att springa på borden och slåss med värjor. Och jag hade ställt den i garderoben och där stod den jag vet inte hur många år. I alla fall så var det så på den tiden att den maxim som gällde det var kärlek börjar med kast. Och det skulle då tillämpas på papperstussar eller snöbollar eller så. Och en hel livsspritsprångande värja, det var ju alldeles för ohanterlig som erfarenhet. Man kunde ju inte veta vad man skulle göra för att, hur det skulle fortsätta. Va?
Men så det blev en lång stagnation där, men så småningom så lyckades då Fajt och Åke räkna ut att de kunde gå hem till mig och låna Singletonböckerna av mig och Britta. Och Britta och jag, vi kunde räkna ut att vi skulle inte ge dem alla böckerna på en gång, utan vi skulle ge dem en i taget. Och på det viset blev det. Och de, där började någon sorts kila stadigt, som var ungefär så stadigt som jumpa på islag. Och jag tänkte efteråt att det är ju en evig evinnerlig tur om man blir förtjust i en rolig kille första gången. Därför att då har man något att jämföra med som skyddar den för många tråkiga möjligheter. Och jag kommer fortfarande ihåg varför jag tyckte om den här pojken. Dels tyckte jag förstås, bortsett från värjan, så tyckte jag mycket om hans sätt att falla baklänges. För han brukade ställa sig i en grupp med människor och så la han henne vid bröstet och så trillade han rakt om baklänges. Och alla människor kastade sig fram för att hindra honom från att bryta ryggen av sig och allt sådär. Och sen blev alla människor lika förbaskade därför att de förstod att han gjorde ju det här med flit. Och ja, men så, ja, han hade också mera djupare kvaliteter, kan vi säga. Jag märkte det en gång när vi gick på en gata som hette en liten kille som ropade: "Fajt, då kom och lek med mig." "Ja, vadå lek?" "Jo, sådär som förra gången när jag var pumpen." Och så ställde den här lillkillen på ett ben och sträckte ut sitt andra bakben och så pumpade Fajt och så spottade lillkillen så här. Och det är ju så att killar som har hand med barn, de är alltid omotståndliga. Det är verkligen så. Men sen så då, efter en tid så visade livet sin sida. Den innehåller ju inte bara happenings utan också oförutsedda händelser som man inte vill ska finnas. Och vad som hände, det var att Åkes pappa dog och han flyttade till Gotland så vi bara kunde brevväxla. Och Fajt då försvann till en annan skola. Och då är det ju så här att man får fruktansvärda abstinensbesvär av att avbryta saker som är roligt. Och jag kunde inte låta bli att säga till min mamma att det var ju meningslöst att leva om man inte kunde få som man vill. Och då sa hon till mig att... ja, men förstår du, då måste du höra på mig. Jag har levt så väldigt mycket längre än du. Och det har hänt mig saker som jag aldrig ville skulle hända när din pappa dog och sådär. Men jag vill ju leva vidare för att du fanns. Och du kan inte veta det, för du har levt så lite. Men jag vet det, att det kommer roliga saker hela tiden. För livet är blandat på just det sättet. Och du måste lita på mig när jag säger det. Och... jag vet att för din del så kommer det finnas många massor med roliga saker som kommer att hända. Och det hade ni rätt i, som vanligt. Jag fortsatte att läsa Tre musketörerna och så fortsatte jag att rita Tre musketörerna också tillsammans med mina kusiner i Tavelsjö, så att vi skulle ha någonting att göra tills vi blev vuxna. Och vi ritade varsin musketörfamilj med alla prylar och pryttlar som kunde behövas. Det var släpande klänningar och det var bönpallar. De måste alla ha många bönpallar, för så var det på den tiden. Och det var allt som monsieur kunde tänkas vilja ha på bordet. Det var konjakskupor och små socker. Och sen hände ju saker i de här familjerna också. Här sitter Madame i sin sängkammare med sin bästa väninna och hovskvallrar. Och här sitter Monsieur Labiche med sin vapenbroder och spelar schack lite grann på eftermiddagen. Och sen kommer bonnen in till barna i barnkammaren och säger till pojken att: vad menar du med att sätta på dig parskläderna så här på förmiddagen? Du ska ju gå ut och ha fäcklektion, du vet väl. Då måste man byta på honom. Så. Och sedan här inne i rummet innanför så är det husets dotter som heter Susanne. Och hon går upp och klär sig mycket omsorgsfullt. För hon är nämligen så förkyld så hon kommer inte att gå med på någon övervakning av någon fäktlektion med lillbrorsan. Utan hon tänker gå till bollhuset och titta på när hennes beundrare slår så höga bollar så de hamnar upp hos henne på
läktaren där hon sitter. Hon har sagt till pigan som ligger här och sover att hon ska meddela fäktläraren när han kommer. Här kommer fäktläraren. Han är minsann inte där. Så. Att hon kan inte närvara idag på grund av förkylning. Och madame har meddelat samma piga att hon kommer tyvärr inte att kunna äta middag hemma idag för hon ska på dambjudning. Och monsieur har sagt till den här pigan att han för sin del har slottsvakt ikväll så han kan inte förestå eller leda kvällsandakten som huskaplanen här ska vara inblandad i. Han tänker i sin tur gå till bollhuset och tillbringa tiden där tills han ska träffa en viss person. Och madame som inte ska gå på någon dambjudning, hon tänker träffa sin älskare när hans bollpass är färdigt i bollhuset. Men nu är det ju tyvärr så att den här pigan hon försover sig, eller också vill hon försova sig. Så allihopa träffas på bollhuset. Och det blir väldigt mycket för kaplanen att göra med extra straffböner och syndapengar till klostrets kassa och sådär och sådär. Så funkar det här. När jag hade skrivit tillräckligt många skrivboksromaner och när jag hade tänkt ut öden och äventyr till de här papperstockarna i flera somrar så tyckte jag plötsligt att det skulle vara dags att sälja någonting som jag hade skrivit. Och då tog jag en saga med mig och så gick jag upp till Stockholms-Tidningen och satte mig och väntade en korridor där. Jag var sådär 14 eller någonting. Och jag tänkte att de kommer väl fram och frågar vad jag vill och då säger jag att jag vill sälja en saga. Och det gick folk där men de brydde sig inte om mig, de frågade ingenting. Och så hörde jag hela tiden en kar som röt och skrek i ett rum alldeles bredvid. Nej, jag får gå in och fråga om han vill köpa en saga. Så då gick jag in. Och det här är alltså en vansinnig tur så att det var Bengt Idesta Malmqvist som var filmkritiker. Men det var också han som höll i barnsidan på den tiden. Och jag frågade om han ville köpa den och han läste den och så köpte han den på Eviga Direkten. Och då var jag så glad så då gick jag hem och skrev en till och kom nästan tillbaka den där på. Och då ville han inte ha den men då frågade han mig om jag kunde översätta. Och det tyckte jag ju inte om att säga att jag inte kunde, så jag sa, ja det skulle jag nog kunna. Och då frågade han från vilka språk. Och då sa jag, engelska, norska och danska. Då tog han en novellsamling på engelska med ryska noveller. Och så sa han, läs den här, översätt den, bestäm själv vilka du vill översätta och så kommer du hit. Och hur lång tid den tar så köper jag den sen. Och jag tycker nog att hans sätt att bäras åt mot en ung person, det var nästan exemplariskt för en vuxen. Och så kan man ju fundera över vad det egentligen är som är vuxet. Bortsett från långa ben och hur man egentligen åstadkommer värmeindoktrinering om man vill det. Och då har jag bara ett alldeles säkert exempel. Och det handlar om en besökare på S.A. Nils experimentskola. Där många människor åkte för att titta. Och det är en liten flicka som står där och säger till en besökare, jag tror inte jag tycker om ditt ansikte. Och då säger han till henne, ja men jag tycker om ditt. Vid utkikstället där strand står jag och tittar mot ett annat land. Jag menar trottoaren mitt emot, där mamma för en stund sen satt sin fot. Där går så många som jag aldrig sett. En